Swedish Gaming tillbaka med en ny video idag här på YouTube. Och jag tackar så jättemycket för all support på förra videon. Jag kommer att dra igång ett karriärläge alldeles snart. Men grejen är så här att vi kör upp legendarisk för episoden. Det var väldigt svårt. Men jag kommer prova nu igen, och om det blir för svårt så bara byter vi över till världsklass. That's liksom hur det är. Så nu kör vi här. Får vi se om vi lyckas med någonting. Hej. Agents here. Jim. Again. You know, it's a shame you're playing in the days before the big TV money kicked in. Player like you, I could have got you a proper deal or two. Yeah, right. We didn't play for the money. We spent for paying us. Roar of the crowd. Working class heroes and all that, eh? Do you draw? Design, well. Ja, oh, hon har målat. Mamman har målat lite. Vad fint. It's been a while. Okay. There he is, my number one client. Min främsta klient. Säkert. I bet you say that to all the players on your books. Well, that young man is where you'd be wrong. Oj, oj. Come on, just, jag såg ju... Tell me what? Vad ska jag berätta nu? As soon as you signed with me, I started putting out the feelers. Seems like you've been making quite the impression. Well, you got me an offer? One or two. Har du ett erbjudande? I haven't seen a kid coming out of the exit trials generate this much interest in years. Now, young players like you are like gold dust, Alex. There is okay, no team in the league som falling over themselves to helt sign enkelt. You after you nailed it. I've got some incredible deals on the table here. Just don't go rushing into any decisions, okay? Now, the top teams, sure, they're going to offer you more money, but you won't be getting as much game time, and it's minutes on the pitch that really develop a player. You know, take your time, okay? This is a big decision. Aha, så man kan alltså se här vilket liksom... ja, jag kommer förmodligen vara avbytare i detta laget. Men man ser att jag tjänar jävligt bra i Arsenal. Så ser man lite här, bonusar, gjorda mål. Man ser olika här då. Men som sagt, vi kommer ju vara Arsenal, för ni vill ju det. Så vi kommer trycka på Arsenal. It stays in the family, eh? Who says romance is dead? I'll get the cogs turning my end and finalize the paperwork. You deserve paperwork. This, Alex. Ja, vad glada vi är nu att vi äntligen får skriva på för Arsenal. Proudest day of my life. You signing me my old club. Är det hans gamla klubb? Vår hunter... Våra hunters återvänder hem. Hunters are back, granddad. Hey! Woohoo! And it gets even better, young man. Seems you and your pal Gareth have similar tastes when it comes to picking teams. No way! No way! Gareth! Woohoo! Och så har vi spelat nu här på provspelningen. Ja, vad häftigt. På Twitter har vi just nu typ 7500 följare. Tror jag det ser ut som, så det är, ja men det är fräckt alltså, det är häftigt. Nu så blir vi liksom ja, vi blir lite större så här spelare, men vi går in till London här då. Footpriserna, träningsdag, okej, det är träningsdag då. Och jäklar, nu går vi här inne. Jag och Walker har skrivit på för Arsenal och vi är bästa polare. Oh shit. Did he just nod at me? Me more like, whatever. On to Walker. Wenger var det. Shit. Gaffer. Trust you boys had a good look around. Bit different from what you used to, eh? Manager for starters. Don't be expecting him to be rolling out the red carpet or asking you how you're getting on. He's got better things to do than talk to youngsters. Ja. You better get used to dealing with me. Ja, vi ska vända oss åt honom, inte åt Wenger då. You're in the big league now. You have to raise your game. Låt oss sätta igång. Can't wait to get started, Mr. Butler. 1000%. My advice to you, lads. Work as hard on getting to know your teammates as you do in training. A lot of different personalities on this team, some big egos. We want to be successful in the Premier League, we need team chemistry. No good just having 11 individuals. Vi behöver bra kemi i laget. Right, get cracking. Alltså, du bara säga det, man kan ha, vet du det. Man kan vara avslappnat, kaxig, som ni vet det.
You want another one direction you need to go, and it's that way. To the dressing room. Okej, okay, ja men då ska vi till omklädningsrummet nu. Detta kommer nog bli sjukt häftigt. Vi kommer få se spelare i Arsenal och... We won't let you down, Mr. Butler. Vi ska inte göra det besviken. 14 minutes. 14 minuter kvar. Right, as you're all aware, we got a couple of new boys starting with us today. Alex Hunter and Gareth Walker. That doesn't mean I'm going to be taking it easy on the rest of you. I want you paired off one-on-one drills. Gallo, you take Hunter. Bernard, you take Walker. Let's see what these boys can do. Ooh. Buenos dias. Is Buenos Lee, dias. Doro. Which one of you is Hunter? Yeah. Boys ready for school. Är vi redo för lektion? May the best men win. No problem. Men against boys. Come on man, let's do this. Så man utvecklar sina stats på träningar. Så dagens träningspass är enkelt försvarsspel och sen fartdribbling. Fartdribbling gick fan inte bra senast. Jag kanske inte visar allt, men jag ska försöka alltså ta bollen här. Åh, vad bra det gick i början där. Okej, okay, där var träningen slut. Vi fick B. Så det är skitbra. Jag är nöjd med det. Vi fortsätter. Ett B är sjukt nice. Nu kör vi fartdribbling. Okej, okay, det här är sjukt svårt tycker jag. Men vi ska göra det bästa av situationen. Och så ska vi helt enkelt försöka ta och få ett bra betyg här också. Men som sagt, det är väldigt svårt att göra det. Men ja, det gick helt okej. Vi fick ett C. Vi försöker en gång till. Vi har börjat lite bättre nu faktiskt. Men inte mycket, utan lite bara. Och ja, men det känns ganska bra detta faktiskt. Och vi gör mål också. Vi fick ett A nu. Fasen vad bra, det kör vi på. Well done, Alejandro. Alex, mate. Beginner's luck, maybe? Maybe. Good to see you making friends, Hunter. Hey, better chemistry between us, the better we play. Just, remember, you're not going to find everyone as gracious in defeat as Toro here. Ah, laisse tomber. What? And remember, you want to be on the team, you need to give your all every time you step on this training pitch, especially... You want to be on the pre-season tour? Ja, försäsongsturneringen ska vi hänga med på. In och duscha nu. Några dagar senare är vi inne nu och jag kollar på mobilen. Vad är det som har hänt nu? Är jag lite nervös typ? Jag tror jag kommer få typ mest att jag får med på försäsongsturneringen. Men jag är inte säker på det, men vi hoppas på det. Oj. Vad händer här nu då? Har det gått? Har det hänt någonting? Har det kanske pappan? It'll never ring if you keep staring. Telefonen ringer. Vad är det nu som har hänt? Varför är jag så ledsen? Any offers? Patience is a virtue. Tålamod. Alltså vad har hänt? Just give it time. Att komma till försäsongen. I USA. Damn. Dit vill vi alltså. See? Watch what? Hey. Hallå. Hi, Mr. Butler. Yeah. Yeah, sure. I understand. Jag förstår. Ja, alltså vi kommer ju hänga med dit, det förstår jag ju. Thanks. Eller? Well? Jadå! You did it, son! Jag får hänga med på försäsongen! Någonstans över Atlanten. Alltså vi är på Atlanten nu, vi är på flyg planet och ja, det är häftigt alltså, vi åker till USA nu. I am pushing hard enough. Tänk att vi åker med alla de största spelarna i Arsenal och så, det är häftigt alltså. What? Boys, what do you do with all your frequent flyer miles? Sweat, guys.
we make our marks on this tour, they'll be buying us our own planes. Yeah, be living the dream, mate. Living the dream, mate. Bien sûr. Private jets for our big stars. Monsieur Messi will take the bus. How'd you work it? Press a button on the fare. Hotellrummet här nu i USA och Seattle är vi, och vi ska spela här nu mot PSG. Okej, nu är det dags. Det är träningsmatch då mot PSG i Seattle, men vi kommer starta upp med väldigt många unga spelare, såg jag. Och vi ser här att Juro sitter på bänken. Jag sitter inte Alexis Sanchez där. Oh, det är häftigt alltså. Det är riktigt häftigt. Ja, sen kommer de visa lite highlights här då och jag vet inte vad som kommer hända riktigt. Kanske att någonting händer med någon spelare eller att de bara byter in mig. Men vi gjorde 1-0 Willock. Aj, det var en anfallare också som hade... Ja, nej, det är inte så jättebra. Wenger är glad i alla fall. Det är kul att se. Nu är det dags för Hunter att komma på planen. Jag ska få 8,0 i matchbetyg. Skapa minst 2 målchanser och slava inte på mållinjen. Ja, vi ska vinna matchen helt enkelt. Men där kommer jag in, Alex Hunter. Det ska bli sjukt häftigt att spela nu. Men det är legendariskt, så vi kanske kommer ändra det sen. Vi får se hur det går här helt enkelt. 29 är det vi har på oss. Jäklar vad häftig kvalitet alltså. Damn, det här var riktigt bra. Förvånansvärt. Åh, det kommer upp till Hunter, in i mitten. Åh, vad nära. Det var jättebra gjort av mig. Härligt, Hunter vinner bollen. Mycket fint. Den kommer upp till Hunter. Vad ska han nu hitta på här? Han vänder upp. Ah, passar lite fel där. Jäklar vilken pace jag har. Ja, det är fräckt alltså. Oh, där kommer PSG och gör 1-1. Augustin, det betyder att vi måste verkligen gå in här nu. Sätta dit ett mål för att imponera på Wenger. Min kusins kompis, polare, har ett företag, så ni kan bara gå in på länken där nere och kolla på det. Och vi ser era föräldrar, de säljer klockor bland annat och så, om ni vill. Jag får inga pengar för det, så jag bara ville säga det för att vara schysst. Hunter kommer förbi! Han kommer förbi! Hunter! Skjuter! Och Jarro! Hunter gör 1-0! Eller ett mål menar jag! Fasen vad underbart! Alex Hunter! Jag kör på legendarisk! Ooh, fan vad gött! Härligt! Bam! Jäklar vilken pace jag har! Det är helt sjukt! Och vilket skott! Alexis skickar upp bollen till Hunter! Vi möter ju inte de bästa backarna nu heller, men det är ändå sjukt bra. Alltså, vi gör det riktigt bra just nu. Och in till Hunter som skjuter. Bra. Oh, vilket läge. Domen blåser av matchen och riktigt bra. Alltså, jag kör på legendarisk. Det känns så jäkla gött. Visst, vi möter inte de bästa lagen nu. Det var ett skitbra lag, men de har inte det bästa laget inne såklart. 35 minuter, vi fick matchbetyg 8,7 och vi får bra betyg helt enkelt. Bonusar, vad betyder detta? Jaha, alltså vi klarade allting helt enkelt. Så det är skitbra. Did that really just happen? Hände det verkligen på riktigt? Fråga Gareth. Början på någonting stort. Our careers start right here. Jaha, så övergångsvärdet går upp. Och dessutom så får vi pengar. Alltså vi får bonus för att vi vann. Följare, första sponsoravtalet vid 200 000 följare. Så nu har vi 11 000 följare. Och det är på Twitter tror jag. Alltså det är socialt, så vi kan säga att det är Twitter. Och totalt 61 har vi gått upp till nu. Så det var en väldigt positiv episod detta. Jag tror jag är klar med det nu. Men vi kommer helt enkelt att fortsätta detta. Men jag tror nog att vi kommer att köra ett karriärläge video först. Vi får se här. Så vi ser att Gareth skriver på sociala medier att det kändes fantastiskt att spela bredvid sin bästa kompis Hunter då helt enkelt. Och nej, men det är så fantastiskt det här spelet. De har gjort det skitnice. Vi har en match kvar i försäsongen tror jag mot Dortmund i Vancouver.
Så nu är det upp till er. Jag tror att vi kommer köra en karriärläge-video nästa gång. Men det kan också bli så att vi helt enkelt kör en till Hunter-video. För det är så sjukt det här spelet. Men tack så jättemycket för att ni kollade på videon. Lämna gärna en like. 200 likes är så sjukt, sjukt uppskattande. Så ses vi nästa gång. Hej då! Peace out! Bang!